Har du någonsin saknat de där gamla klassiska strategiska rollspelen som Final Fantasy Tactics och Fire Emblem? Det med taktiska strider på rutnät och episka politiska berättelser. Då kanske Triangle Strategy är spelet du har väntat på. Utvecklat av Square Enix, samma studio som gav oss Octopath Traveler, tar oss tillbaka till den gyllene eran, men med en modern twist. Triangle Strategy dök först upp till Nintendo Switch 2022 och fick då höga betyg av spelmedia. Men det man hade klagomål på var laddningstider och att spelet endast klarade av 30 FPS. Nu när spelet är släppt till övriga plattformar kan jag glatt berätta att det är 60 FPS som gäller. Som med de flesta HD2D-titlar är grafiken fantastisk. Tänk dig klassisk vacker 2D-pixelkonst i en 3D-värld med en djupeffekt som får omgivningen att kännas levande. Snö som faller, magi som lyser upp stridsfältet. Det är en visuell fest som tar det bästa från förr och blandar med nutidens grafiska design. But today your sun sets and a new age begins. Men Triangle Strategy bjuder på mer än bara snygg grafik och nostalgi. För under ytan ligger spelets verkliga kärna, berättelsen. Du spelar som Serenova Wolfford, arvingen till ett adligt hus i riket Glenbrook. På kontinenten Norcellia, där spelet utspelar sig, är det ett minst sagt spänt läge mellan tre nationer som kämpar om de livsviktiga resurserna, salt och järn. Konflikterna eskalerar snabbt och du tvingas fatta några av de svåraste besluten i ditt liv. Spelets mest unika inslag är The Scales of Conviction, en sorts vågskål av övertygelse. För när du ställs inför ett avgörande val samlas nämligen dina allierade för att rösta. Du kan försöka att övertyga dem att rösta i din favör, men deras val styrs av deras egna moraliska och frihetsvärderingar som byggts upp av dina tidigare handlingar. Det här systemet leder till en otroligt stor mängd förgreningar i handlingen med flera möjliga slut. Här har dina val verkligen betydelse och det ger spelet ett imponerande djup och en hög omspelbarhet. The scales of conviction will illuminate the path we've chosen. Början på Triangle Strategy kan kännas långsam och med mycket text att läsa samt många karaktärer att hålla koll på och lära känna. Men om du har tålamod kommer du att belönas med ett av de mest komplexa och politiskt laddade berättelserna i genren. Striderna är turbaserade och utspelar sig strategiskt på ett rutnät. Men det finns några smarta mekaniker. Du kan exempelvis utnyttja terrängen till din fördel. Genom att attackera fiender från en högre höjd gör du mer skada. Eller varför inte flanka för att få in en extra attack. Det finns också element såsom eld och is som du kan kombinera. Till exempel kan du använda ismagi för att frysa marken för att sedan använda åskmagi för att sprida elektriciteten över isen. En sak som kan kännas lite avskalad för veteraner i genren är karaktärsutvecklingen. Det finns inte lika mycket frihet att bygga dina karaktärer som till exempel i kommande Final Fantasy Tactics remaken. Det har i stort sett förutbestämda klasser och utvecklingsträd. Vissa kanske tycker det är lite tråkigt, men det gör också att spelet känns mer enkelt och fokuserat, vilket kan vara mer välkomnande för just nya spelare. Triangle Strategys release är perfekt i tiden, då vi även kommer få uppleva Final Fantasy Tactics The Ivalence Chronicles som släpps den 30 september i år. Vilket ger dig lagom tid att bli ännu mer pepp och att sätta dig in i RPG-strategigenren. Triangle Strategy är kanske inte ett spel för alla. Det kräver nämligen tålamod och uppskattning för en lång, dialogdriven berättelse. Men om du är en fan av klassiska taktiska rollspel och du älskar att se dina val faktiskt påverka berättelsens gång, då kommer du få en otroligt givande och minnesvärd upplevelse.